Och då kan man... Den hittar bara ditt face. Vems face? Ditt face. Jag har inget. Jag vet vad jag ska fokusera på. What the church is all about. Because this made it a one... Hej och välkommen till Hamlösbollen! Podden! Jag får så jävla flummig varje dag. I know. Fixa. Jag bara känner att när hon flaxar så här, det är bara ena kameran bara dunk. Dunk, ljuset dunk. Den är lite sned, men det kanske inte jag. Jag vill visa min fitta nu. Den fortsätter. Emma, den vill visa sin fitta. Nej, tack. Nej, men. Jag är nöjd som det är. Jag hoppas att det syns inte. Okej, då tar vi nu. Oh, we like it. Save, motherfucker, save. Här är man. Ljudlös. Du får inte ha... Den är ju alltid ljudlös. För att inte mina älskarinnor ska höra sig. Men jag ska sätta den på flaggor bara. För att inte älskarinnorna ska höra av sig när Emma har min telefon. Ja, det är det var lite sämst. Som om inte jag kan ta bort flight mode. Den är ju ändå upplåst liksom. Det är mitt Emma! Ja, nu får jag tekniskt alltså. Jag gillar att du har fittan mellan bubsen. Ja. Det är oh my god, det där är ändå den ringen du friade med. I recognize it. Ja, var den en grön eller den? Den andra. Den. Tror jag. Kommer jag inte ihåg. Yeah. Helt oklart, eller? Helt oklart. Ska vi börja? Yes. Ja, har du märkt att jag alltid rolig intro i början? När vi säger filen, shit. Ja, ah, well. Jag kan inte förklara för dig vad jag gör. Och vad jag bakom all... Nu kommer jag inte på ett smart ord bara för att jag skulle leka så. Bakom all... What the fuck? Jag tekniska grejer. Exakt, tekniska support. Eller support, jag vet calling. Nej, du är den som är tekniska, jag är den som är support. Fast inte för det tekniska. Men det du var supportad. Ja, jag supportar dig. Så satt jag... nu var det ju länge sedan vi var i Console Pride. Och jag satt och skulle hitta alla footage. Och skulle få in så mycket video som möjligt. Alltså jag hittade saker som legit jag glömde bort. Att vi var med om eller... Vad som hände och vart vi var. Ja, vi hade på riktigt footage till allt vi snackade om förra podden. Fan vad kul alltså. Så att, trots att vi hade teknisk fel för att kameran bara blurrade ut allting. För att någon det här tryckte fel knapp. helt sanslöst. Så hade vi ingen footage för behind the scene. Alltså allting såg ut som man vore full och man såg dubbelt. Och jag var fan nyktrad upp hela tiden. Eller hur? Och sen så kände jag bara, oh my god, hur fan ska jag göra? Det är ju första podden tillbaka. Men så hittade jag allt det här så kände jag bara, sexy. Ja. Jag måste bara liksom notera att Blondie ska fan få all creds för all den här tekniska delen och klippa och klistra ihop och fixa och tona allt som kommer ut liksom. Jag är faktiskt smartare än vad folk tror. Ja, eller du gör verkligen grym jobb och folk ska veta att allt som hon lägger upp tar så, alltså allt tar 100 år ungefär. Alltså det är väldigt, väldigt mycket små pill hit och dit. Just därför jag tror jag älskar podden för att vi klipper inte. Vi redigerar inte. Vi trycker på record. Vi trycker på paus. Vi trycker på record. Och vi trycker på paus. Och däremellan så sätter jag bara våran ljud introlåt. Ja. And then we're done. Och vi är tillbaka. Jajamän. Back again. Blondie's back. Ja, vi har varit på vi innan ens. Olika sorters av singelliv. Singel och singelliv. Så var det. Vad har vi att se om det? Va? Vad har vi att se om det? Att man ska dejta sig själv. Mm, just det. Liksom, det är ju det, alltså. Lär känna dig själv. Och liksom, alltså. Fatta varför du ens liksom har en sån behov av att ha någon. Varför är du liksom olycklig utan att ha någon? Mm.
Jag bara, hittar du anledning? Så jag bara, det kanske går att lösa. Alltså, jag bara, absolut, vissa människor är bara liksom sådana som drivs mest i tvåsamhet. Det finns så många olika sätt man kan faktiskt träffa någon om man nu är trött på sitt singelliv. Mm. Det finns allt från jag tror fan att det har blivit sämre. Det har blivit så mycket sämre. Datingplattformen har blivit så mycket sämre. Det kan man också en del varför jag faktiskt liksom bara är inte sån singel som dejtar längre. Okay. För att det finns nada. Jag tror alla som faktiskt är liksom någonting att som är liksom som jag vill ha är de som har liksom bara gett upp redan på dejtande också. Det är som liksom mer missförstånd och whatever. Men grejen är den att under den tiden, för det var en bra stund jag satt där och väntade. Och under den här tiden så satt jag verkligen och reflekterade. Min telefon var på laddning vid baren så jag kunde inte sitta med den. Och jag kunde verkligen bara typ titta runt och njuta av glas rött vin, obvious. Mm. Och bara liksom kolla runt och bara typ... Och så kände jag bara, oh my god, det är första dejten. Och jag var ändå ganska gammal. Jag bara, oh my god, det är min första dejt med mig själv. Du vet, såhär, det är liksom, det är faktiskt skittrevligt alltså. Bästa dejterna och bästa grejerna man har som roligast är oplanerade grejer. Ja. Så det där oplanerade dejten med mig själv var awesome. Jag ser på olika typ chattforum, whatever. Jag vet inte vad man ska kalla det, men det är för chattforum. I don't care. Olika forum, typ där folk, typ coola tjejer söker coola tjejer, bla bla bla, söker whatever. Ja, olika Facebookgrupper. Grupper liksom. Och typ så. Och så står det hur mycket du vet vad de söker. Du är så här punkter 1, 2, 3, 4, 5, 6. Och, eller så det finns det så att Facebook-tråd. Hur många är trötta på singellivet? Jag. Och så ser man hur många singlar som är trötta. Mm. Men det skickar sig ingen av de fittorna tar initiativen och skriver till varandra. De bara står där och bara, jag är singel, räcker på den här. Och så är det bara, okej. Okay. Om du ser att någon ovanför dig, du tycker det är fin, också är singel, do something about it. Like, istället för skriva bara, jag är också ensam, var är min drömkvinna? Ja, och du. Kolla i tråden. Läs kommentarerna, för det är väldigt många som räcker upp handen. Mm. Och men det är det jag sa också, att det är inte lika lätt längre. Eller det är inte... Nej, det är för att folk är så här, de put themselves out there och förväntar sig själv bli fiskad. Det är inte så många som lägger faktiskt tiden eller energin på att faktiskt fånga upp någonting. Utan alla vill bara, ja men alla har blivit fucking pillow princesses. Mm. Bara, jag vill ha ett förhållande. Hur många är trötta på singellivet? Jag, 350 fucking meddelande. Och så ingen som skriver till varandra, alla bara tummen upp. Bara okej, okay. Vad ska du göra med den tummen? Vad ska du köra upp den någonstans? Hust dig själv när du sitter och gråter och äter choklad. Fan vad bitter jag är. Det är väldigt... Nej, men jag menar bara att om du är trött... Jag är tofflad. Om du är singel, du vill inte vara singel. Sluta skrik desperat. Jag vill ha någon. När någon annan idiot lägger ut det här och är desperat, kolla in på kommentarfältena. Klicka in på personen. Wow, den här personen ser spännande ut. Skriv, hej! Hur mår du? Jag ser också att du är singel. Vad ser som en drink? Easy! Piece of cake! Behöver inte betala fler fucking 100 kronor för att vara VIP hit, VIP dit, söka hit, extra tillägg dit, superlike hit. Ja. Alltså, du vet, det är så... Eller vad vänlig. För jag bara, jag har tänkt flera gånger typ om jag har varit på varor och jag bara tyckte att någon ser jäkligt cool ut. Mm. Alltså verkligen jäkligt cool. Jag bara, så jag vill lära känna den personen. Alltså jag skiter i att det är tjej eller kille eller men det är bara... Men hon eller han, alltså så ball, jag bara, jag vill veta vem den personen är. Mm. Alltså, vad gör den med sitt liv? Är det bara utstrålning eller någonting är så bara wow. Alltså. Jag har ju en invandrarbakgrund och jag vet att när jag åker typ till mitt hemland så är det väldigt ofta, du vet, folk kan skicka drinkar. Mm. Du vet det här, not sure to just do it. Hallå, jag kan förstå på ett sätt varför det inte görs i Sverige med tanke på att drinkarna är ju svindyra här i Sverige. I get it, men köp en fucking öl. 55 spänn har du att offra för att lära känna en ny människa. Istället för att betala 6 månaders bindningstid eller vad. Jag tror inte de flesta pratar gör. Nej, jag vet. Men det jag tycker är lite tråkigt är liksom att det här med att uppvakta varandra, du vet, det existerar inte på samma sätt. Och det är inte konstigt att alla 365 fucking jävla flator där i kommentarsfältet, jag är singel, gå ut! Träffa, alltså du vet, om du ser någon spännande, gå fram.
Istället för att vara bara nasty och rude eller ta någon, som du säger, grenan. Fråga om du kan bjuda personen på en drink. Sen behöver inte du fråga vad vill du ha, för att obviously den fittan kommer ta en dyr drink. Köp en öl. Alltså det är inte svårare än så. Och jag vill få in det där. Du vet, folk gör inte det. Jag blev nu väldigt nyfiken. Jag undrar hur folk ska liksom reagera om man gör det. Så jag bara, I have a proposal. Alltså vi går ut och vi gör det. Bara, jag bjuder på andra tjejer på drinkar. Har inte jag det redan tillräckligt dåligt rykte att jag är otrogen mot Emma hela tiden? Okej, jag kan bjuda folk på drinkar. Jag kan swisha, alltså, du bjuder bara dit kommer för... Nej. Nej, men jag menar bara för att ha liksom lite... Alltså, se hur folk reagerar. Mm. Och liksom, är det någon skillnad om man gör det på en pub? Eller ifall man gör det på en klubb? Jag tror det är stor skillnad mellan pub och klubb. Ja, för grejen är så här, på klubb så är folk redan jävligt hammered. För det tråkiga är att i Sverige, man kan inte gå ut och ha kul utan superskallarna. Så jag vet inte varför. För ett, det är samma jävla fucking idioter som kollar snett. Det är alltid samma personer som är på, alltid på samma klubbar. Och när det kommer till flater, I'm so sorry for saying this. Men man vill inget annat än fucka för någon annan. För det sticker i ögonen för att någon annan har det bättre.